Babben Larsson firar 5 år med kärleken, visar äntligen upp okända mannen på bild. Babben Larsson har sedan flera år tillbaka hållit sin fästman hemlig för offentligheten. Men nu visar hon äntligen upp stora kärleken. Barbro Babben Larsson, 67, är gotlänningen som verkligen gjort sig känd inom underhållningsbranschen. Hon började sin karriär som skådespelare inom Gotlands teater. 1980 gick hon ut Teaterhögskolan i Stockholm och efter det tog det fart. Genom åren har hon varit verksam inom flera teatrar och har även satt upp kabaréer under egen regi. Men för de flesta är hon kanske mest känd som ståuppkomiker och programledare. Under många år har Babben varit väldigt produktiv och varit på en mängd turnéer som ståuppkomiker. Men hon har även både medverkat i och lett flera tv-program, däribland Bäst i test och Babben och CO. Under julafton 2022 var hon också julvärd på SVT. Förhållandet ände okända kärleken. Tidigare har Babben gått ut med att hon funnit kärleken och att de dessutom är förlovade. Dock har hon aldrig gått ut med några detaljer om vem han är, utöver att han jobbar som snickare. Men även fast de är förlovade så har Babben tidigare delat med sig till Nöjeslivet att de inte har några planer på att gifta sig. Vi har inte planerat att gifta oss. Det var jag som ställde frågan efter att vi varit ihop i 3,5 år och jag känner att det är en fin sak att vi är bortlovade. Det är en fin sak att det är jag och han, säger Babben till Nöjeslivet. Nya bilden på fästmannen. Nu har Babben och kärleken varit tillsammans i 5 års tid, vilket Babben har valt att uppmärksamma på Instagram. Där har hon nu för första gången visat upp fästmannen på bild. Idag firar vi 5 år. Födslar, döslar, pandemier, vi finns där för varann i vått och torrt, skriver stjärnan. Hyllas av följarna. Många, inte minst flera kändisar, har valt att kommentera bilden och skicka lyckönskningar. Ni är bedårande tillsammans. Såg väl jag, skriver Shirley Klump. Hipp hipp så glad för er skull, skriver Peter Sip.